Och det betyder att alla våra frågor om mänskliga rättigheter, om hållbar utveckling, om balanser och rättvisa, om internationell rätt är byggstenar i det här att bygga fred, så att vi hela tiden ligger före när det gäller att konflikter, de som inte kommer undan, inte utvecklas in i en våldsam spiral, så att säga. Det som är spännande i just den kyrkliga utvecklingen då under de här senaste 50 åren, det är att alltså det har funnits vissa icke-våldstraditioner i några väldigt små marginaliserade kyrkor. Det vill säga de som inte har varit inblandade i makt. Som det var på 300-talet, så var det ju att när kyrkan kom in i romarriket och i maktens korridorer och så, då blev man tvungen att liksom hitta ett sätt att ändå bejaka att våld fick användas i vissa situationer. Och så har det varit i hela västerlandet att kyrkor har varit inblandade i makt. Och då har man liksom kommit in i det här att våld är nog nödvändigt att använda då. Man måste ha rätt att försvara sig, det måste man ha med vapen i hand. Men det har alltid funnits små strömmar av protesterande, marginaliserade grupper som har drivit icke-våldsprincipen som främsta punkt. Och det som har hänt nu de senaste decennierna, det är att de här rösterna har seglat in och får större och större plats. Och utmaningen nu är alltså till alla medlemskyrkor att försöka tänka om. Att försöka dra med sig inte bara kyrkans folk utan de samhällen där man finns till, i de politiker man har, i ett nytt sätt att tänka. Där vi hela tiden ser oss själva som fredsbyggare. Där vi stärker de positiva uppbyggande krafterna, mänskliga rättigheter, och framförallt använder resurser på ett annat sätt. Alltså i Sverige, vi använder då 39 miljarder till vårt försvar. Och egentligen har vi konstaterat att vi behöver inte något försvar, men då har vi flyttat ut argumentationen på att vi använder dem i FN-trupper. Men det är inte mer än max 5 miljarder som används där. Men om man hade lagt 5 miljarder på civilt fredsbyggande, det vill säga det som har med att bygga brunnar, att skapa rättvisa, utveckla jordbruk, utveckla kvinnors rättigheter och hälsa och liksom hela detta som är att bygga ett civilt samhälle. Om vi hade fått lika mycket resurser till det som läggs på den militära säkerhetstänket, så hade vårt värld varit en otroligt mycket fredligare plats. Det är min övertygelse. Men det kräver alltså en ny mentalitet, det kräver ett nytt sätt att tänka. Idag uppgår det vi kallar bistånd, som ju alltid kan diskuteras mycket, i relation till militärutgifter som 5%. Alltså det är 5% av 20 gånger mer läggs på säkerhet och trygghetstänkande med vapen i hand än vad vi gör på att skapa människovärdiga villkor för utsatta människor. Och vi vet ju också att nästan alla konflikter kommer ur ojämlik, ur fattigdom, ur frustration. Demokratier där det är någorlunda balans krigar ju inte med varandra. Även om man kan se våldsanvändningar, då ser man ju också i sociala sammanhang, i getton av olika slag. Tredje världens megastäder har ju rent laglösa områden där de allra fattigaste finns. Och de är ju alla beväpnade. Det finns också en slags korrelation mellan fattigdom och utsatthet och beväpning. Jag utgår från att ingen av er är beväpnad. Ingen av er har en pistol. Alltså vi tycker nästan det är en absurd tanke. Hade det varit i USA så hade hälften av er haft en pistol i fickan. Vad trygga vi annars skulle känna oss, om nu inte jag eller de som har det. Alltså, det är absurt. Vi skulle känna oss väldigt otrygga.
Och varje gång någon hostar till eller ser lite frustrerad ut så blir man lite nervös. Vad händer med pistolen? Om vi hade varit i Jemen, som är då ett av världens fattigaste länder, då hade varje person av er haft 3 vapen på sig. Så det är alltså direkt, ju mer utsatt man är, socialt, ekonomiskt, ju mer frustration, ju mindre framtid man ser, ju mer luras man av det här globala tänket att tillgripa ett vapen som någon slags yttersta säkerhet. Och det är ju det som är det absurda, att det civila samhället är fullt av organisationer som försöker liksom bygga fred på det här sättet genom utbildning och sjukvård och utveckla mänskliga rättigheter och så. Men de resurser som finns till dessa gruppers förfogande jämfört med staternas resurser de lägger på att rusta upp och hålla arméer och använda vapen, utveckla vapenteknologi, är alltså så försvinnande liten i relation för något annat. Och det är ju en politisk fråga. Det måste ju ändå vara vi som tillåter detta och inte bråkar tillräckligt och säger nej. Till exempel, det vore ganska naturligt att svenska folket sa nej, vi vill inte ha en sån självbild. Det stämmer inte med vår självbild att vi ska vara världens bästa producent eller exportörer av vapen per capita. Det stämmer inte med den bild vi har av oss själva. Eller inte den bild vi vill att världen ska ha. Jag var på ett möte om vapenhandel i Bogotá och berättade då för några där att Sverige var världsledande. Sweden is at the top. Då sa oh you mean Switzerland, sa de. Så liksom, Sverigebilden var så, men det här lilla konstiga landet Schweiz som ingen riktigt känner till, det kunde man ju vänta sig vad som helst av. Men Sweden kunde man definitivt inte vänta sig så. Och jag fick ju ändå säga att sorry, det är så. Så det vill ingen vill tro det ute och vi vill inte kännas vid det. Men vi skulle kunna kräva att nej, vi ska inte ha det på det sättet. Vi vill lägga de där 39 miljarderna på civil förebyggande arbete. Svenska Afghanistankommittén säger ju att hade vi fått en bråkdel av det som den svenska militära insatsen i Afghanistan hade gjort, så hade vi kunnat komma otroligt mycket längre. Och de kan ju jobba med kvinnors utbildning i områden som är styrda av talibaner utan att det är en konflikt som man målar upp för att motivera sin militära närvaro när man inte längre kan se att man kan vinna några militära vinster. Och så. Jag ska sluta med en dikt, va? Det var 3/4 snart. Det här känner ni alla igen. Eller det gör ni kanske inte. Det är kanske bara min generation som... Jag vet inte. Rustad, rak och pansarsluten gick jag fram. Men av skräck var brynjan gjuten och av skam. Jag vill kasta mina vapen, svärd och sköld. All den hårda fiendskapen var min köld. Jag har sett de torra fröna gro till slut. Jag har sett det ljusa gröna vecklas ut. Märkligt är det späda livet mer än järn. Fram ur jordens hjärta drivet utan värn. Våren gryr i vinterns trakter där jag frös. Jag vill möta livets makter, vapenlös. 20-talet. Vem är det? Du vågar. Nu är Karl Boye. Det är väldigt modern. Inte bara här utan på många vis. Skriven 1927. Så under mellankrigstiden då, det är lite grann som vårt 90-tal, det stod och vägde. Ska vi våga och satsa på en fredlig utveckling eller ska vi börja rusta igen? Och då har man redan bestämt sig för att börja rusta igen. Och det gick ju som det gick.
Och det var ju på 90-talet så också i vår värld efter kalla krigets upphörande och murens fall och så. Ni har läst om det i historieböcker, med muren som föll 1989. Och den här indelningen av öst och väst upphörde och vi fick bara en enda stormakt. Och då kunde man se på svensk vapenexport att den gick ner rejält där 92, 93, 94. Men sen så planade det ut och sen så började det stiga. Och det är där vi blev globala. Innan dess så har vi haft en motivering att vi var neutrala och skulle varken köpa från öst eller väst, alltså måste vi vara väldigt duktiga på vapenteknologi själva. Och så skulle vi sälja till snälla stater som lovade att inte använda vapnen, men för att det skulle bli så dyrt per pryl. Det var logiken. Men sen då, när vi inte längre behövde något försvar själva, så stod det och vägde. Men så från 97 kan man se att det far uppåt och då bestämmer sig, någon bestämmer. Det är ju väldigt diffust. Men inga vapen kan ju säljas utan att regeringen eller politiken går med på det, därför att i princip är all vapenexport förbjuden i svensk lag. Det måste levereras undantag. Och då blir vi globala, då inser vi hur otroligt lönsamt det här är och säljer på marknaden, ungefär som vi säljer kylskåp. Så att det sker där i slutet av 90-talet, det här förändrade synsättet. Nu är det de globala krafterna som gäller, och då vet vi ju att det finns inte någon etisk reflektion i så som vår globala marknad fungerar. Utan det finns ju datorer som följer börsernas uppgång och nedgång. Så att det köps och säljs inte därför att man reflekterar, är det här bra eller dåligt för den som köper eller den som säljer eller för naturen och så. Utan är det här bra eller dåligt för min kortsiktiga vinstintresse? Så är det själva rörelsen som ger vinst. Och det är en livsfarlig värld vi lever i. För att det är inte bara det att folk ska tycka att vi ska inte sälja vapen. Vi måste också på något sätt knäcka koden hur man får in ett etiskt övervägande om vill vi sälja det och det? Ska det vara lönsamt att sälja dödsmaterial? Och det finns det inte idag, och det är därför det bara rusar iväg det här.